Det är fredag den 17 maj och det här är Börslunch. Som idag ska handla om svenskarnas favoritaktier, nämligen investmentbolagen. Idag så finns det både stora rabatter och premier i de olika bolagen. Det här ska vi grotta ner oss i och även ta upp fyra klassiker som kan vara värda att ha i portföljen. Vi kallar det här avsnittet för The Battle of Investmentbolagen. Och med oss i studien har vi två branschkollegor, eller kanske branschkonkurrenter. Frida Bratt och Felicia Schön. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Ja, idag så kan ni också ställa frågor. Det tar ju du emot direkt. Exakt. I YouTube. Om ni har några frågor så kan ni ställa dem på YouTube-chatten. Så ska vi se till att ställa dem till Felicia och Frida. Men vi börjar med lite smått. Hur populära skulle ni säga att investmentbolagen är bland svenskarna, Frida? Nej, men jättepopulära. Det har gått lite i perioder. Det var ju för några år sedan kanske som det tog ordentlig fart, att det liksom alla pratade investmentbolag. Nu kan vi ju se att det är inte så att alla investmentbolag är populära, men de som är populära är liksom överskuggar allt annat. Så vi har Investor, Industrivärden, Latour, Bure, Kinnevik ägs också fortfarande av många. De är ju väldigt, väldigt populära och det talas mycket om dem. Många äger också dem genom Spiltans investeringsbolagsfond framför allt. Och det ser ni också, Felicia? Absolut. Investor bland annat är ju vår absolut mest ägda aktie med hästlängder. Och det är ju också så, jag vet inte om vi kan ta på oss någon form av ansvar, nätmäklare som också pratar om investmentbolag som kanske är bra nybörjaraktier. Det är bra att komma in där, och när de också är på mest ägda listan så är det också väldigt lätt att komma in som nybörjare och välja just de som många äger. Mm. Så att det blir liksom en lite dominoeffekt. Det man kan konstatera är ju att liksom Investor ägs ju både hos oss i alla fall, både av nybörjare då, som tycker att det är liksom en bred aktie, men även av de som har varit på börsen väldigt länge har ju liksom Investor som en bas i portföljen. Så det är inte så att investmentbolag har fastnat i liksom nybörjarfacket. Nej. Vi ska ju prata lite mer om Investor snart. Men jag funderar också på, det är ju väldigt stor spread mellan rabatter och premier. Vad beror det här på egentligen? Nej, men jag skulle säga att nu har det ju hänt ganska mycket när det gäller både rabatterna och premierna. Det beror på lite olika saker. Vad är det som ska ge en rabatt? Ja, det kan ju vara att det är svårigheter att värdera onoterat exempelvis. Det kan vara att det finns vad prioriterar investmentbolag? Prioriterar man aktieägarna eller sin egen maktstruktur? Alltså det finns sådana saker som kan ge en rabatt. Och vad kan ge en premie? Ja, men det är väl kanske att många investerare tycker att det är värt att ta rygg på historiken. Sen varierar det där lite grann. Och nu har vi kunnat se att rabatterna har minskat. Ja, jag ska be om att få upp en liten graf på det. För jag tror att vi har det i schemat. Där har vi det. Där ser vi då, det är ju många bolag, investmentbolag som handlas till rabatter just nu. Vi har även en lista på de som handlas på premier. Och där ser vi ju då bland annat då Latour menar jag, och Bure som vi ska grotta ner oss i lite grann. Ja, och det jag vill säga då, det i det här resonemanget är ju att en ökad riskaptit som vi har kunnat se på börsen, det brukar ge minskade rabatter och ökade premier. Och det är det vi har sett. Så vi ser ju att rabatterna på bland annat Investor minskar ju, medan på Kinnevik till exempel ökar den, och Latour så har ju premien blivit extremt hög, och Bure när jag tittade så ändå ut som att det ligger ganska stabilt premien där, men det är ju absolut en hög premie. Ja, och den har stigit sedan i höstas framförallt. Då var ju riskaptiten ganska låg på börsen, då kunde man se det i premien, och därför har den ju stigit jämfört med bara liksom i september så var den ner på 5%, nu ligger den på 16%. Men man brukar ju också jämföra två investeringar, aktiefonder och investmentbolag. Mm. Båda har väl rätt så bra riskspridning. Vad är caset för just investmentbolag? Alltså jag skulle ändå säga att den stora skillnaden är ju dels lite beroende på vad man vill ha för typ av fond. Vissa fonder har ju hundratals olika bolag, medan investmentbolag brukar vara lite mer koncentrerade. Men det har ju också mycket med ägandet att göra. Och investmentbolag är ofta kända för att ha väldigt aktivt ägande. Man är väldigt engagerad i bolagen. Man liksom sitter med och tar besluten så att man någonstans kan styra var bolagen är på väg. Och det är väl kanske liksom den största skillnaden. Och sen såklart att det går att handla över börsen. Mm. Jag skulle säga att
det är, jag håller helt med, men sen att det också handlar om just att man kan få till rabatt, alltså man kan köpa den här korgen till rabatt, och sen så har investmentbolaget jämfört med fonder då en låg förvaltningskostnad ofta. Det vill säga förvaltningskostnaderna är ju rörelsekostnader då, och de är ofta ganska låga jämfört med en fondavgift, så det är också ett sånt argument. Vad tänker ni kring investmentbolagsfonder då? Blir det liksom kaka på kaka eller? Ja, men lite så, fast jag är positiv till investmentbolagsfonder. Jag tycker att man får en bra korg av investmentbolagen. Man får framförallt i den här populära Spiltans investmentbolagsfond så får man ju mycket Investor. Och det är klart att det kanske inte är där det kommer hända mest, men det är liksom en stabil grund, så att absolut så kan man ju ha som investmentbolagsinvesterare, tycker jag, att en investmentbolagsfond passar som en bra grund. Där får du de stora investmentbolagen och sen kanske, ja, men krydda med de mindre ovanpå den då. Så att jag är positiv till att använda den. Vi tar och kollar på hur det har gått lite grann för investmentbolagen de senaste 5 åren. Om vi kan, där har vi det, ja. Just det. Det är en ganska ordentlig uppgång 2020-2021. Jag funderade på om privatspararna har varit med i den här uppgången, om man lika investerat då. Ja, det tycker jag. Alltså, precis som allt annat under de åren så har de ökat också. Alltså, det var en stor aptit på det mesta, kan man väl säga, under den perioden. Och det snackades väldigt mycket om investmentbolag. Det är ju så att allt går liksom lite grann i cykler, vad som är snackisarna. Investmentbolagen var lite tag på tillbakagång, fast annat som var lite mer spännande. Men de är liksom spararfavoriter, har liksom ändå fortsatt behålla den positionen. Jag tycker också att man kan se liksom en viss skillnad där mellan investmentbolag som har stora liksom tillväxt eller har tillväxtstrategier jämfört med de här stora stabila investmentbolagen liksom. Och där kan man också se ett skifte från 2021 fram till nu, där det ju är de tillväxtbolagen var väldigt liksom heta 2021, till exempel Kinnevik då, medan det ju nu har skett ett skifte de senaste åren där Investor har gått väldigt starkt och nästan liksom fullständigt utklassat indexet också. Så att det blir ju lite att man drar sig dit där det faktiskt går bra för tillfället. Man är lite styrd på det sättet. Men jag håller helt med. Efter vinden. Lite så. Det är det här storbolagsfokuset som Felicia är inne på, som har varit nu senast. Det har ju verkligen lyft Investor och industrivärlden. Precis. Men, och det gör ju kanske också att den här stora rabatten som vi ser i Kinnevik nu kanske också är befogad med tanke på att de har haft det väldigt, väldigt kämpigt och måste bevisa nu att de kan komma ur det här. Liksom. Och därför är den väl relativt sett billig. Mm. Kan man tänka där, är det alltid smart att köpa vid rabatt? Nej, det är det ju inte. Precis som att det inte alltid är smart att köpa en aktie som har fallit mycket. För att det går inte att säga per automatik att den aktien då handlas till rabatt. Alltså, anledningen till att man tar just Kinnevik som exempel, där visar ju rabatten att det finns en oro, en osäkerhet hos marknaden gällande den här nya strategin där man liksom gör sig av med stabila Tele2 och satsar på de här tillväxtbolagen. Det har ju inte riktigt legat i linje med marknadshumöret, det här tillväxtfokuset. Och det finns liksom, rabatten visar att det finns en osäkerhet hos marknaden. Kan man säga att det finns liksom någon gräns här? När rabatten går över en viss procent, då ringer en varningsklocka, eller är det... Nej, jag tycker inte det. Men däremot premien. Alltså, när vi ser liksom premie på 90%, det är klart att det ska väldigt mycket till när man ska köpa något som har en premie på 90%. Så mer där kanske att det är varningsklockor, tycker jag. Jag tänkte bara säga det med premien, att om det är någonting med premien är ju om det här, man har en väldigt stor onoterad portfölj just nu i det här läget där vi också har haft stora rörelser i värderingarna, så kan det vara väldigt svårt att värdera de onoterade bolagen, vilket kan göra att det till exempel blir väldigt höga premier eller rabatter då, lite beroende på hur man ser det. Men så jag menar, av den anledningen tycker man att det är väldigt felvärderat, skulle det ju också kunna vara befogat. Men är det någonting som vi såg? För häromdagen så rasade ju Svolder på en säljrekommendation från aktiespararna. Är det här? Nej, men där handlar det om en portfölj som är noterad. Och det är ju viktigt att poängtera när det handlar om ett investmentbolag som handlas till en premie. Där portföljen är väldigt enkel att efterlikna. Och det framkom i den här analysen som gjordes då, som fick aktien på fall. Och det tycker jag är väldigt bra att ta med sig. Sen har Svolder en jättefin historik och det finns många som är beredda att betala den här premien. Men det är ändå någonting att ha med sig när en portfölj är väldigt enkel ändå, trots allt, att efterlikna. Men många av de här stora investmentbolagen har ju ganska stora ägarandelar i sina innehav. Vad tänker ni kring det? Är det alltid en fördel eller kan det ibland vara en nackdel? Jag skulle verkligen säga att det är
på gott och ont. Det kan ju verkligen vara positivt i den aspekten att de kanske bryr sig väldigt mycket om bolagen och är med, som jag var inne på där, och förvaltar och liksom styr det dit de vill. Men det kan ju också vara så att de kanske har andra incitament än att maximera vinsten för aktieägarna, just eftersom att kapital är kanske inte deras primära mål själva. Så att det tycker jag man ska ha lite liksom look efter. Men sen beror det på vad man är ute efter också. Vissa är kanske ute efter mer liksom kortsiktigt att nu tar vi in de bolagen som växer mest och sen byter vi ut dem. Medan många investmentbolag ju gärna vill vara långsiktiga ägare tills dess att man har uppnått sitt mål. Så. Ja. Ja. Nu kan vi fortsätta lite på bolagen. Wallenbergfamiljens Investor verkar ju vara mångas favorit, eller hur? Det har vi absolut konstaterat. Nästan 500 000 ägare på Avanza om man inkluderar båda aktierna. Så att, Och det är samma sak för Nordnet. Ja, absolut. Alltså, Investor är den, vi gör ju varje månad sammanställning liksom mest nettoköpta aktier, och Investor liksom prenumererar på första platsen, kan man säga. Just, och det är därav den här analysen då, att det inte bara är liksom nybörjaraktier, utan de som en gång har köpt den fortsätter att köpa den liksom varje månad. Men kan det också vara så att för att Investor har ju då, ja, men de har ju sin deras noterade innehav, Atlas Copco bland annat och SCB, men sen så har de ju då en del onoterade innehav i det här Patricia Industries och även EQT. Tror ni att en stor anledning till att folk gillar Investor så mycket är just att de kan ta del av de andra två benen? Ja, liksom? Både och, skulle jag säga. Jag tror att man gärna ser Investor som ett alternativ till en fond å ena sidan. Man får liksom ett tvärsnitt av den svenska börsen, bank och verkstad. Vad är det som har gått bra med bank och verkstad, som vi var inne på? Men ja, jag tror att man också får en exponering i Patricia Industries, och där har ju också Investor gjort om lite grann i det att man har försökt göra någon slags marknadsvärdering av den här onoterade delen då, och det tror jag är en bidragande orsak till att substansrabatten har fallit i Investor. Vad tror ni om vd-bytet här i maj då? Christian Cederholm tillträdde som ny vd. Vad kommer det innebära för bolaget? Jag tror inte att det kommer innebära liksom någon stor kursomläggning kanske. Men jag har ingen mer analys kring det. Man vet ju aldrig vad som händer när det kommer in en ny vd, men jag skulle ändå svårt att se att han blivit tillsatt om man inte var i linje med vad styrelsen och storägarna faktiskt vill. Så att jag tror inte heller att vi kommer se liksom någon större förändringar i Investor. Men man vet aldrig, så att det ska bli väldigt spännande att se. Ja, man kan ju i alla fall konstatera att han har ganska så här stora skor att fylla. För de har ju överpresterat börsen under nio år tillbaka i alla fall. Men ska vi ta och kika på... Vad har vi på schemat nu, Hanna? Vi har ju en graf över Investors utveckling. Just det. Ja. Där kan vi be att få upp den i rutan. Det har vi ju pratat om. Men ja, där är den där på de olika... Där har vi dem. Och bild också. Hur mycket mer uppgång finns det egentligen att hämta här? Alltså, jag skulle ändå säga att det beror ju på hur liksom marknadsvärdet utvecklas här. Så att, det följer det, skulle jag säga. Och till sist så blir det väl också så, om rabatten blir för liten så kanske efterfrågan också minskar. Men jag tror ändå att det inte finns något stopp. Men jag vet inte om det är en djupare analys på den. Jag tycker att det är intressant ändå att prata om just hur rabatten har pendlat. Alltså nu när jag kollade senast så var den på 11%, den var nere på 5% i april. Och det är klart att när rabatten är nere på 5%, då är det väldigt långt ifrån det historiska snittet som kring 15%. Ja, då kanske man ska börja fundera kanske. Ja, men vad kan man vänta sig framöver? Vad är risken med en rabatt som är historiskt låg? Ja, men det är ju att så om börshumöret avtar lite grann, ja, då finns ju risken för den så kallade dubbelsmällen, det vill säga att rabatten minskar samtidigt som värdet på aktien gör det. Men som sagt, nu är det uppe på 11%, så nu börjar det närma sig historiska snittet. Just det. Men ett annat investmentbolag som handlas till väldigt stor rabatt är ju Kinnevik, där den ligger på nästan 30%. Finns det någon liksom anledning till varför den är så pass hög? Ja, men vi var inne lite grann på det förut, att det är den här omläggningen i strategin. Och det är ju för övrigt någonting som jag hoppas att alla som har investerat i Kinnevik, och det var ganska många som gjorde det under några år, så Kinnevik var väldigt så här hett att investera i, och man kan se att många har behållit aktien, så att förhoppningen är att alla är med på att det sker en ganska stor liksom
förvandling av Kinnevik här. Och det är ju osäkerheten som vi var inne på kring den här onoterade delen som gör det. Att rabatten ligger på 30%, det är ändå en ganska stor minskning. Den låg liksom upp mot 50-60 för inte så länge sedan. Så det är faktiskt en minskning, men det är ju definitivt osäkerheten kring den här onoterade delen. Och det jag skulle säga var ju ändå att man också får ta i beaktning det här skiftet mellan liksom tillväxtaktier och lönsamma aktier. Att vi har varit i en lågkonjunktur nu där tillväxtaktier inte riktigt är det man väljer, men att det kan ju ske ett skifte, och då finns det kanske möjligtvis en uppsida för Kinnevik, men där gäller det ju att de faktiskt klarar av den här omstruktureringen. Och de har ju också haft Tele2 som ju har varit ett av de stabila bolagen som någonstans har vägt upp för alla de här jätteriskfyllda bolagen. Med sina utdelningar inte minst, ja, men, har det varit en viktig. Det också. Och nu försvinner ju Tele2, så att då är ju väldigt intressant att se vad de kommer göra härnäst. Jag tänker att vi hoppar vidare till de som handlas till störst premier. Exakt, det stämmer bra det. Vi kollar på Bure. De har ju investeringar inom bland annat vård och omsorg, IT-sektorn, toppinnehaven i Yubico, Vitrolife, en del medtechbolag som Xvivo Perfusion och lite onoterat. Är det högre risk i Bures portfölj jämfört med typ Investor? Ja, men det får man ju säga att det är, därför att det är en annan typ av bolag helt enkelt. Det är lite mindre bolag, det är lite mer nischade, det är inte de här jättarna, bank och verkstad. Så att det är lite högre risk, men det kanske man ska se det snarare inte som någon slags liksom dåligt för det, utan snarare ett bra komplement då kanske till Investor och Industrivärld. Och det tror jag många gör också. Och jag delar 100% den bilden. Men Latour då, där ligger premien runt 45%. Är det värt det? Är det rimligt? Alltså, den har ju varit uppe på betydligt högre nivåer, så att 45% låter ju väldigt mycket. Och jag tycker absolut att man ska tänka till både en och två gånger innan man liksom beslutar sig för att det är värt att betala så pass mycket mer än vad underliggande aktier värderas till. Men den här premien har ju varit betydligt högre än 45%. Men jag tycker att det är svårt att motivera till att det är värt att köpa. Ja, men jag ser väl också liksom någon form av risk där i att det blir premie för hög, så är risken att det blir liknande som i Svolder. Att man får någon analys om att det här är faktiskt inte värt priset, och då är ju risken att det finns en nedsida på aktien. Men sen å andra sidan så har ju Latour också, rätta mig gärna om jag missminner mig nu, men ungefär 30-40% onoterat, va? Det kan vi kolla, men prata på du så. Ja. Jag försöker det. Och det är ju ändå den delen som är mest intressant att se. Vill man betala det här? Sen har ju Latour historiskt presterat bra, och det är väl kanske också någonting som man då kanske fortsatt vill satsa på. Och då kanske man tar den här kortsiktiga höga premien för att fortsätta kanske sitt månadssparande i aktien. Du hade nästan helt rätt, 40%. Bra jobbat. Nej, men jag tror att det är så många resonerar att historiken är så pass fin så att man tycker att det är värt att betala. Och liksom har värt att betala och ha den tillsammans med Investor, kan vi se att många har i sin portfölj. Men hur ser det ut på er ägarlistor då? Vilka är de mest populära och minst? Ja, Investor har vi pratat om. Det är liksom nummer ett. Det är liksom basplagget i aktiegarderoben, brukar jag säga. Det är liksom en bas som man sen vill bygga på. Men sen Latour är populärt också. Jag tror att det har att göra med den här historiken. Så många kanske inte köper väldigt mycket, men har den som ett innehav som får tugga på. Liksom. Kinnevik ligger också kvar som ett innehav. Och som sagt, du var inne på det, där har det ju skett en stor förändring som man hoppas att alla är med på. Och Industrivärden. Så att jag tycker nog att det är de här som vi har nämnt som är de populära hos oss i alla fall. Precis, och vi har ju samma. Det är Investor, följt av Kinnevik, Latour och sen också Industrivärden. Sen finns det ju väldigt många investmentbolag, och flera av dem ökar ju i intresse också. Men det är ju de som är med på de här topp 10 mest ägda, som det är väldigt många som är intresserade av, och där det kanske också är så att det passar i de flesta portföljer. Alltså Investor till exempel är ju en väldigt bra bas, om man får säga så, i de allra flesta portföljer, från nybörjare till de allra mest liksom inbitna. Och jag tror också de som har ägt Investor under många år är ju inte besvikna heller.
Så att det säger också någonting. Vi har kunnat se perioder. Vi säger att det finns de här lite mer nischade investmentbolagen. Mm. Typ VNV Global fick ju ett superuppsving när alla skulle äga tillväxt. Så att vissa liksom investmentbolag kommer och går på ett annat sätt. Ja. Men Investor består. Ja. Där fick du till. Det är detsamma. VF är också en jättestor rabatt, 50%. Ja. De är också inriktade på tillväxt. Så att jag tror många såg det ett tag som ett litet alternativ till Kinnevik. Ja. Men jag hade fått in, eller vi hade fått in en tittarfråga som undrade där om Investor nu kommer att lämna den här rabatten bakom sig när Patricia Industries växer. Vad tror ni kring det? Så det finns ju alltid en risk, men det beror ju verkligen på liksom relativt sett hur stora de blir. Men det är ju klart att blir Patricia det som växer mest så kanske det är befogat att rabatten faktiskt minskar. Jag tror att det är en del i den här strategin det som var inne på förut då, att värdera. Mm-hmm. Marknadsvärdera sitt onoterade innehav. Det är ju ett svar på den ständiga frågan som alla ställde förut. Ja, men hur ska man minska rabatten? Hur ska ni minska rabatten? Det var liksom den ständiga frågan som Investor fick. Och det här tror jag är en del i det. Så att det är klart, det är väl ambitionen, antar jag, att minska rabatten. Mm. Ja, det börjar bli dags att avrunda. Är det någonting som ni vill skicka med då, om man vill investera i investmentbolag? Nej, men jag tycker att om man ska välja investmentbolag så tycker jag att det är viktigt trots allt. Det är en sak med de här stora, men om man ska välja de lite mindre som kryddor, tänker jag då tycker jag att det är viktigt att titta på vad är det för alltså personerna bakom. Därför att det är inte så de här enorma organisationerna som vi kanske ser i andra typer av stora noterade bolag. Det kan vara ganska små organisationer. Vilka är de här människorna? Vad har de för historik? Det handlar mycket om människor faktiskt när det gäller investmentbolag. Det är mycket förvaltning. Mm. Så att, håller med. Mm. Stort tack till er båda för att ni kom hit. Tack så jättemycket. Det var superkul. Och det får sätta punkt för den här sändningen. Vi är tillbaka igen på måndag. Tack och hej.